Yeah.
Thank you.
Han är framåt så att det måste vara så här. Jag vet inte. Jag Saab-förare. Klara vad som helst, amfibiebilar. Jag ska tappa en Volvo vit flagga. Volvo har bara kostat allt i den. Öppna dörren nu då. Öppna dörren. Rulla! Här är det! Oj, det var det där, ja.
en bil där borta, vad är det? Han blå där borta. Det är skitgör. Är det vår eller? Ja. Det är därför vi ska filma för att starta. Kul start. Nu såg de bättre. Vi var lite mer disciplinerade här. Fylla. Thank you.
Saab, vret. Wow! Sick! Crossbana och gör det.